Oj, jävlar! Idag ska jag uppfylla 7 personers största drömmar. Det kommer bli en liten resa genom Sverige där vi överraskar folk med bilar, datorer, utbildningar och massa annat. Och avsnittet sponsras av Volvo On Demand. Välkomna till ett riktigt snöigt Umeå. Nu ska vi överraska en kille som heter Mattis som älskar Fortnite. Och Mattis har ingen aning om att vi ska komma. Tjenare Mattis! Hej Mauri! Hej! Vad gör du här i mitt hus? Ja, vad gör jag här i ditt hus? Jag har lite grejer på gång för dig idag. Ja. Och där är en granne. Ja. Hej, hej! Var ska du? Du ska få och klippa. Ska du klippa det? Ja. Får man se frisyren nu? Kan vi få träffa dig sen när vi drar och kolla hur det blev? Klart ni får. Har du någon aning om varför vi är här? Ja, nej, kanske något bestyrkelyft att göra. Vad är dina största passioner i livet? Jag spelar in ofantligt mycket. Alltså Fortnite, det är det bästa jag vet. Vadå, du ska bli proffs? Ja, men det är ju min, ja, det hade varit dröm. Sitta och streama och jobba med, alltså bara spela. Det har varit helt fantastiskt. Men vad är det som stoppar dig då? Ja, så min dator är ju inte varit helt galant. Varför köper du inte en ny? Vem har de pengarna? Ja, men fan har de pengarna? Liksom, kom igen. Okej, nu är det 2 timmar tidigare. Vi står här med Mattis bästa kompis. Vi ska ju fixa lite grejer åt honom idag. Yes. Jag blev så glad att du hörde av dig. För du har ingen superdator själv, men du vill ge honom en bra dator. En äkta bror är vad det är. Senast i söndagskväll, då var det en turnering. Men då, mitt i turneringen, så kraschade hans dator. Så att då kunde vi som inte fortsätta. Och nu ska ju vi strax dra till Elgiganten och fixa alltså en riktigt fet gamingdator. Och han har ingen aning. Nej. Han har inte en susning. Känns ju overkligt. Ja. Vet inte om jag drömmer. Då kör vi! Det är som att du bara direkt börjar nosa på den dyraste datorn på avdelningen. Vad mer vill du ha då? Nu när du är på så girigt humör. Mus, tangentbord, skärm, stol. Stol? Ja. En stol? Ja, men det är väl bra. Det känns som du är i himlen. Det skulle bli kul att se en reaktion. Ja. Okej, nu är vi hos Mattis. Jag tänkte att du gömmer dig. Så springer jag upp, lurar iväg honom på promenad. Och sen så går du upp, installerar hela datorn så att allt är klart. Och så kommer vi tillbaka och så får Mattis bara njuta. Yes, det låter bra. Okej, bra. Okej, välkomna till ett riktigt snöigt Umeå. Nu ska vi överraska en kille som heter Mattis som älskar Fortnite. Har du någon aning om varför vi är här? Okej, nu är de borta. Så nu sticker jag upp och bygger upp datorn. Vi skulle beställa 2 kebabtallrikar. Visst? Jävla svänger det här. Ja. Hallå? Hej. Hej. Mario, jag gör så här. Jag Mario? Ja. Har du någon aning om vad vi har för liten plan idag? När du sa att vi skulle brottas blev jag rädd. Men om du får gissa vad vi ska göra, vad skulle du gissa? Ska få ett gym. Få ett gym? Ja, men du sa... Okej, nu gick du för långt upp. Det var väldigt högt. Ja. Ska vi träna tillsammans? Nej, ska jag få ett gym? Nej, men jag vet inte riktigt. Nej, du får se. Jag får se. Okej, nu tänker jag att vi ska gå upp i din lägenhet. Ja. Jag har en liten grej. I min lägenhet? Ja, du får se. Nu undrar du verkligen vad det är liksom, som är på gång. Ja, jo, men det är... han känner igen. Han vet ju vem det är. Elias hörde av sig till mig för några veckor sedan. Så han har varit här hela tiden. Och filat och byggt. Vad känner du? Pirr. Då tänker jag att du är välkommen in. Åh, jävlar! Här har du en riktig tävlingsdator. Åh, chilla. Det är en riktig gamingstol. Jävlar! För 30 000. Vi var på Elgiganten idag och köpte allting. 31 000 kostade det. Ja, det är helt
Ja, det är galet. Åh. Tack så mycket, Elias. Jag älskar dig. Det här får du betala tillbaka på något sätt. Ja. Inte i pengar, men du... Ja, ja. Du kan få jättemånga kramar. 31 000 kramar kan du få. 31 000 kramar? Utan till. Nu är frågan, hur gick det för granne som skulle klippa sig? Jag tror han bodde här. Tjena! Det var bra. Det var jättebra! Ja. Du har nästan halverat längden, va? Ja. Hur nöjd är du med frillan? Super! Du är supernöjd? Ja! Det var kul! Trevligt att träffas. Detsamma! Nu drar vi vidare. Och nästa överraskning, den handlar om en ung man som heter Albin. Som älskar YouTube-stjärnorna Jocke och Jonna mer än allting annat i livet. Och idag ska han få träffa dem och han har ingen aning. Där kommer han. Senare Albin. Här har ni honom, 21-årig Albin från Växjö som faktiskt själv har en egen YouTube-kanal. Känns det pirrigt Albin? Nej. Nej. Inget alls? Nej. Gillar du överraskningar? Ja. Du gör det? Ja. I så fall kommer det här bli en dag i din smak, Albin. Eftersom det här ska bli en dag helt i din smak så kan det vara så att jag visste att du gillar chokladbollar. Ja. Så jag gjorde faktiskt en beställning igår. Varsågod. Det där är nog många chokladbollar, Albin. Jag kommer inte åka alla. Skål för att du ska ha världens bästa dag idag. Ja. Känns det nervöst när det är en massa kameror och sånt här? Nej. Det är som att du bara har väntat hela livet på att ha de här kamerorna på dig. Ja. Kommer det synas på YouTube? Ja. Det här kommer absolut synas på YouTube. Det kommer jag lajka. Kommer du lajka videon? Ja. King. Tack. Ja. Vilka YouTubers gillar du mest? Familjen Lindell. Hur mycket mer än mig gillar du dem? Mycket. Alltså om jag är här, var det Jocke och Jonna? Så. Där uppe? Ja. Ja, det är en bit upp till alltså. Jag har en bit kvar. Jag tänker att vi ska dra iväg. Och så ska du helt enkelt få se vad din överraskning är. Det är bara det. Ja. Känner du dig taggad? Jag är peppad. Du är peppad? Ja. Ja. Nu drar vi. Ska vi dra? Nu måste jag sätta på en ögonbindel så du inte riktigt vet vad som är på gång. Okej. Är du okej eller? Ja. Så. Ska vi kramas? Ska vi kramas? Jag bara skojar. Du vill inte kramas? Jo. Vill du det? Ja. Okej. Så. Nu kör vi ögonbindel. Ja. Okej. Hallå på dig. Hallå på dig? Ja. Hallå på dig själv? Är du taggad? Ja. Har du någon aning om vad som ska hända? Nej. Är du nervös? Nej, inte ännu. Nej. Om du hade varit nervös, hade du vågat erkänna att du var nervös? Nej. Jag har något. Jag tror att det var en brygga. En brygga? Du skulle kunna ställa dig precis här, om det är okej. Och bara vänta i en minut. Okej, är du redo för en liten överraskning? Nu börjar du bli nervös. Det är ingen farligt. Jag är inte nervös. Lovar du det? Ja. 1, 2. Den här videon är i betalt samarbete med Volvo On Demand som är en tjänst där man bokar bil. Ofta behöver man ju ingen bil, men ibland behöver man verkligen en bil. Och då är Volvo On Demand perfekt. Och eftersom en vanlig bil står still 95% av tiden så behövs det massa parkeringsplatser. Men om man delar på bil som man gör med Volvo On Demand så ersätter det behovet av parkeringsplatser. Så därför har jag bestämt mig för att det här ska bli en park istället. Vi skulle bara göra en samarbete med Volvo On Demand, men nu vill Mauricio riva alla parkeringsplatser. Det är helt fantastiskt. Man laddar ner appen, registrerar sig med BankID och hämtar ut en bil när man vill. Ingen behöver ställa sin egna dumma bil på en parkeringsplats igen. Jo, men han har en poäng i det han säger. Alltså, Volvo On Demand är supersmidigt, men Mauriana har börjat spåra ur. Damm där, gungor där, buskar där, träd här. Mauricio, vad gör du? Vi måste åka vidare till nästa inspelning. Du vet att man inte behöver en bilnyckel. Telefonen är ens nyckel. Så om du också behöver bil ibland, ladda ner appen och använd rabattkoden i beskrivningen. Du med! Tack, Volvo On Demand!
Nu börjar du bli nervös. Det är ingen farligt, det är ingen farligt. Jag är inte nervös. Lovar du det? Ja. Ett, två, tre! Hej! Hej! Du får krama dem. De... Får man en kram? Ja. Är det okej? Ja. Hej! Det är roligt. Det är kul. Nu står de här. Ja. Du får krama dem igen om du vill. Ja, det vill jag. Vi tänkte att du skulle kunna få spela in en YouTube-video med Jocke och Jonna idag. Ja. Är inte det ändå bra nyheter? Ja. Vill du följa in och titta runt lite? Ja. Jag antar att du säkert känner igen dig då. Men ska vi gå in eller vad vill du göra? Kolla överallt. Då kollar vi överallt. Men vad är du sugen på att göra nu då? Challenge. Ska vi göra en challenge? Vi kör vi. Smäller det? Okej. Okay. Ska jag vara med eller ska jag... Ja. Du kan gömma mig bakom stolen. Ska jag gömma mig bakom... Det känns på gränsen till förnedrande. Det ska jag vara ärlig med att säga. Men jag är ju inte Jocke och Jonna. Hej alla och välkomna till världens bästa Albins YouTube-kanal. Hej hej! Sen spelade de in ett klipp till hans kanal medan jag tålmodigt fick sitta och vänta bakom Albins stol. Får Mauri komma upp där bakom, stolen? Ja. Hej! Hej då igen. Ska jag gå igen? Jag skojar. Nu skojade du. Okay. Hur kändes det att spela in med Jocke och Jonna? Det känns bra. Det gör det? Ja. Hej då. Hej då. Sista kom. Ja. Vill du se en sista kram? Ta hand om den nu, kompis. Okej, okay, Albin. Ja. Hur kändes det där? Bästa livet. Bästa dagen i livet? Ja. Har du haft bästa dagen i livet idag? Ja. Varför var det så bra dag? Jag tycker att jag träffar Jocke och Jonna. Och nästa överraskning, den sker här i Linköping på exakt det där äldreboendet. Hejsan. Är det Britt? Det är Britt. Hallå mammor. Hej morsan. Hej. Ska bli en överraskning. Ska det nu bli en överraskning? Det ska bli en överraskning. Oj då. Du är barnbarn. Varför hörde du av dig till oss? Ja, men grejen var att mor har ju alltid haft en relation till samer och jojk framförallt. Och i och med att hon är dement så är musiken en sån viktig del i hennes liv. För hon kommer ihåg allting när hon hör typ jojk och musik. Så då har det alltid varit så här att det hade varit väldigt kul för oss. Men jag tror även kul för henne att få uppleva det. Liksom en sista gång innan hon inte riktigt finns kvar längre. Hon kommer ihåg de här två. Jaha. Ja, det är dina barnbarn. Det är dina barnbarn. Barnbarn. Det är jobbigt. Mm. Hon har ju varit en mormor som har varit väldigt nära mig. När man åkte dit så var det ofta så här, man fick läsa böcker. Så varje gång det var jul, då fick man enbart böcker i present. Och så gick vi alltid på promenad. Så det är så här, det finns mycket personliga minnen. För man har ju alltid växt upp med henne och så har hon glömt bort allting. Men, ja... Det är ju som det är. Jag tycker om det jättemycket. Det är därför jag har ordnat en överraskning. Och så vet vi hur mycket du tycker om musik. Ja, musik tycker jag om, ja. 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 Hur närvarande är hon nu, idag liksom? Inte så mycket, tyvärr. Nej. Är det musik och jojk och sånt som är lättast? Ja, det är det. Och nå in henne? Ja. Och det ska vi göra nu? Ja, så kul. Okay. Och här nu, på äldreboendet i Linköping, så har vi Maxida Märak, en av Sveriges absolut bästa jojkare. Du har åkt från Jokkmokk för att överraska Britt. Ja, jag fick ju höra att Stig hade önskat det här till Britt, till sin mormor. Och jag själv har ju haft många runt mig äldre som också har liksom lidit av demens. Och även om hon nu är i en helt annan värld så är det fortfarande en värld som för henne är väldigt aktiv. Och att få bli liksom en del av den och kanske förgilla den lite är jättestort för mig att få göra det. Det här kommer bli Britts jojk. Va? Nu kommer överraskningen. Hej! Hej! Jag heter Maxida Märak. Det är otroligt att få vara här. Kommer du ihåg jojk? Jojk? Ja, det känner jag någonstans här i mitt huvud. Nail oil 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 nail oil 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 nail oil.
så mycket. Tack själv, Britt. Ja. Tack. Ha det bra. Tack. Du, snälla barnet. Att få höra Britts jojk är stort. Och även för mig, tänker jag, som... det märks ju att hon lyssnade och att hon fanns i det och att hon, det gick ju in i henne. Jag är jätteglad för min mormors skull. Speciellt att jag fick göra att det här kunde hända innan hon inte finns kvar längre. Nu får vi säga hej då för idag. Jaha. Nästa överraskning sker i Kungälv utanför Göteborg. Här ligger sedan 2 år Pak Wan Thai Tay som drivs av 47-åriga Rung Napa. Hennes största dröm var hela livet att få driva en egen restaurang. Men efter en brand för ett halvår sedan förlorade hon många av sina gäster. Och trots att lokalen är uppbyggd igen så står restaurangen nu på ruinens brant. Därför undrade hennes dotter Rosita om vi kunde hjälpa mamman att få fler gäster. Varför kände du att din mamma förtjänar det här lite extra? Alltså hon har inte haft ledigt på flera år. Hon har kämpat jättelänge med hennes ekonomiska situation och med oss. Och hon har inte haft det lätt. Men hur är det som dotter att se sin mamma i det här läget? Jättedåligt. Hon kommer att gråta. Jag kan inte beskriva känslan. Men vi har ingen tid att förlora, så vi begav oss ner till centrala Kungälv för att iscensätta en liten trestegsraket som förhoppningsvis kan kicka igång restaurangen igen. Nu är vi nere i Kungälv hos din mammas restaurang. Och jag tänkte att jag skulle ta med lite extra gäster. Okay. Vad säger ni? Det är ändå bra för dagskassan. Ja. Vi får väl vandra på ett le, tänker jag. Det kommer bli väldigt långt. Okej, vilket... Vilket jävla gäng det blev. Här är det. Här är det. Vi tog med lite extra gäster idag. Vi har ungefär 300 personer som vi tänkte skulle besöka din restaurang. Har du någonsin haft så här mycket gäster? Första gången. Då kör vi. För nu kommer lunchruschen från helvetet. Jag är ledsen. Vi jobbar så snabbt vi kan. Är det stressigt? Ja. Hur smakade det? Jättegott. Nej, men det var bara gott i allmänhet. Alltså. Det smakade så jättegott. Alltså, 10 av 10. Hur mycket betyder den här restaurangen för dig? Ja, sen ligger med när man tostar dem. Det är så att det låter för dem. Hur mycket skulle det betyda för dig om den här restaurangen började blomstra igen och du fick mycket nya kunder? Jätteklart. Ja. Vill du säga det till dem? Att de är välkomna hit? Vadå, kan jag säga? Jag kan inte. Oj, du gömmer det här på kommentar. Och nu var det dags för steg 2 i vår trestegsraket. Kungälv och Göteborg ska få höra talas om den här restaurangen. Häng upp, häng upp. Kommer ni hänga upp de här? Ja, jag löser dem. Oj, du blir... Oj. Tack, varsågod. Tack, tack. Hej. Hej då. Här. Häng upp, häng upp. Kan du sprida budskapet? Får vi dra den på Poseidon? På Poseidon? På Poseidon. Om du tar ett foto och skickar det till mig sen. Ja. Okej, okay, nu ska jag ta upp den här på Poseidon. Och nu är det dags för steg 3. Välkomna in JLC och matkoma! Wow! Välkomna! Nu vill jag att ni ska hjälpa mig att sätta den här restaurangen på kartan. Den här kartan på restaurangen? Ja, jag hade kunnat klippa bort det också. Var kommer allt bort ifrån? Jag vet inte. Det här är helt galet. Okej, mina herrar. Ni når ut till miljontals människor. Måtte ni nu tycka att det här är gott. I Kungshamn, då fanns det en thai. Då åt jag det här. Lite anekdoter bjuder du på. Vilken generositet. 1, 2, 3. Den här var jättegod. Mycket bra. Vad säger du? Smakar thai-mat verkligen? Ja. Vad är det för ton? Vadå? Nej, men det var ju gott. Otroligt. Jag tyckte det var gott. Nu är då frågan, kan ni med trovärdighet lägga ut på era sociala medier att det här smakar bra? Ja, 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 absolut. 1, 2, 3. Hey!
Vi skulle precis dra och då träffade vi den här mannen. Kan du berätta hur du fick reda på att du skulle hit idag? Jag kollade på Instagram. Vi skyndade oss hit med mopeden alltså. Och med det så lämnar vi Göteborg. Vi har flera överraskningar vi ska ge folk. Ja, okej. Ja, vi har ju 3 överraskningar kvar att ge. Och nästa, den sker i Stockholm där vi börjar med att ta emot Emma som kommit med tåg från Nyköping. Hej, Mauri. Emma. Trevligt. Detsamma. Vi ska överraska din mamma idag. Ja. Så in i helvete. Så in i helvete ska vi göra det. Ja, hon är ju på ett hotell och väntar. Ja. Men jag känner ändå att jag måste förstå lite vem hon är först. Mm. Min mamma, hon har jobbat som telefonitekniker i hela sitt liv. Måndag till fredag, 8 till hur sent som helst på kvällen. Typ. När semestern är slut så börjar ångesten komma. Liksom, och hon har ju planerat för det här själv i väldigt många år. Hon har snackat om att hon vill bli florist. Absolut. Hon har alltid haft den här bilden av sig själv att hon på något sätt inte är värd någonting. Det har alltid hållit henne tillbaka. Hon tror typ inte att hon är värd kärlek. Och det är jävligt tufft att se hos henne. Vad är det som händer med henne när hon får vara med blommor och göra kransar och allt sånt? Nej, men hon blir bara en härlig människa. Hon lyser verkligen upp. Det som att så här, alla de här åren som jag sett henne var så olycklig. Mm. Att det bara, så här, det bara försvinner. Och att det är det som är mamma på riktigt. Liksom. Och idag så ska ju vi då ge henne en hel utbildning till florist. Ja. Hon ska bli florist. Det är så jävla sjukt. Ja. Jag kan alltså så här, jag liksom inte kunnat lägga eyeliner på så här 3 dagar för jag har varit så här jätteskakig för jag har varit så nervös inför det här och tycker det är så jävla häftigt att hon ska få det här. Ja, men då drar vi väl och träffar din mamma. Mm. Ja. Det tycker jag. Ja. Vad jobbigt om hon ser genom någon ruta eller någonting. Mamma. Mamma, vart är du? Hej mamma. Hej. Hej mamma. Hej. Dina döttrar berättar du hur mycket du älskar blommor. Ja, blommor gör mig lycklig. Varför gör blommor dig så glada? Jag vet inte. Nej, ingen aning. Men innan vi gav själva överraskningen så lockade vi ut Malin till folkhögskolan där utbildningen äger rum. Med lockbetet att hon ska få skapa en egen bukett tillsammans med en lärare. Åh, blommor. Hallå. Hej, hej. Hej. Idag ska ju Malin bara få, så här, få utlopp för allt hon älskar. Det luktar gott redan. Luktar som... Det är som en, det är som en ny person som står. Alltså, det här leendet av att vara i den här miljön. Vi gillar att hålla på med blommor. Oh ja, det är det bästa jag vet. Egentligen skulle jag vilja jobba som florist. Vad är det vi ska göra här? Du ska få prova att binda en bukett. Varje blomma har också ett ansikte. Ett ansikte? Ja, nu tittar den på mig. Nu tittar den på dig. Nu tittar den på mig. Ja. Blommorna, de brukar få prata med varandra i de här buketterna. Nejlikorna har sitt språk. Att det ska se ut som att de nästan står och dansar på såna ballerinatår. Och alla blommor är som individer. Gud, är du liksom en kvinnlig Ernst? kan du och jag ta en kort paus där vi bara går ut och så beskriver du naturen för mig? Om man bara tittar på alla träden. De står bara och är trygga. Vakar de möjligen över oss? Ja, det tycker jag. Ja, men där har du ögat och så har du munnen. Ja. Den här är ju så central på något sätt tycker jag. Så den borde ju vara mer i mitten. Men den är cool, tycker jag. Jag är stolt över dig. Mm. Historia. Historiens vindslag. Alla människor som har gått här. På den här marken? Ja, varit här. Känner du dem? Nej, jag känner dem inte. Nej. Så, men... Ernst hade ju känt dem, inser jag. Ja. Du är ju... Du är nästan kvinnlig Ernst. Ja, nästan. Du är nästan. Oh, det börjar bli väldigt snyggt här. Nej. Tycker du inte? Nej, jag tycker det börjar se riktigt bra ut. Nej, jag måste börja om. Det känns som att du har höga krav på dig själv, Malin. Det var en ganska bra analys. Ja. Kolla! Det är ju jättetjusigt. Har du naturlig talang? Jajamän. Men jag tycker verkligen att det har gått så bra. Men... Vi nöjde oss inte riktigt här. Vi tänkte att du även ska få en hel utbildning till florist här på Inredningsakademin. Är det skojar? Du ska bli florist, Malin. Nej. Jo. Du skämtar? Nej, det är inte skämt. Ja, vad roligt. Ja, tack så mycket. Ja, vad konstigt. Får man krama det?
har ju sagt det många gånger till mig. Att gör det bara. Ja. Jag känner att så här, ditt liv är liksom för kort för att hålla på med det du inte vill. Ja, helt rätt. Du är bara uppoffrat allting för oss hela livet liksom. Och du är så värd det här. Så jag vill bara att du gör det nu. Du får sluta tänka att du inte är det. Jag älskar dig. Jag är stolt över dig. Jag med. Jag älskar dig mest av allt. Jag vet. Vi gillar dig också. Du hamnade lite på kanten här. Och medan Malin förhoppningsvis vandrar vidare mot ett helt nytt liv så fortsätter vår resa åt ett annat håll, nämligen norrut. Välkomna mina damer och herrar till en tidig morgon i Skellefteå där vår nästa överraskning ska utspelas. Och här inne så bor en tjej som vill överraska sin kompis. Okej Sanna, varför hörde du av dig till oss? Ja, jag såg din story. Aha. Och det första som kom upp i mitt huvud, det var Indra. Ja, men jag ville göra någonting åt henne. I och med att hon haft lite svårt. Och så gick hennes pappa nyligen bort. Så det har inte varit kul på det senaste för henne. Så då ville jag liksom höja hennes humör. Alltså det är ju som svårt vad man ska göra. Vad är det vi ska göra för att höja hennes humör? Ge henne ett hav av garn. Ett hav av garn? Det var så, vi fick så mycket mejl. Folk ville ha resor och grejer. Du bara, skulle vi kunna få lite garn? Och då kände jag, hit måste jag åka. Hon som vill ha garn till sin kompis. Varför ska vi ge allt detta garn till Indra? Alltså hon virkar och virkar och virkar. Och jag hör hela tiden hur hennes fingrar gör ont för att hon virkar. Och innan Indras pappa dog så började hon ju virka på en filt till honom. Om han skulle liksom överlevt. Och hon hann ju aldrig klart på den innan han dog. Så hon fick aldrig ge täcket liksom? Nej. Åh, vad hemskt. Ja. Men gud vad jag känner att Indra förtjänar allt det här garnet nu. Alltså hon ska fan ha det här garnet. Alltså hon ska ha det. Och här bor Indra. Är du nervös? Jätte. Hej! Vi har en liten grej till dig. Hur står det till? Bra. Står bra till? Ja. Sanna berättade om en stor passion du har i livet. Vi har fixat lite garn. Oh my god. Oh my god. Tack så mycket. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är så fint att liksom att få något sånt här som betyder så mycket. Det är helt sjukt. När man ser allt det där, får jag föreslå ett klassiskt parti i Garnistan-krig? Tack. Jag lämnade den här underbara duon och fortsatte till vår sista destination, Luleå. Här väntade Samuel på mig som vill ge sin pappa en fungerande bil över sommaren så pappan kan göra det han älskar mest. Att åka och träffa sina barn som flyttat långt hemifrån. Varför behöver din pappa en bil över sommaren? Ja, men det är väl framförallt för att kunna åka runt i Sverige och hälsa på oss barn. Men är han en sån pappa som vill träffa sina barn mycket? Mm. Han ringer ofta och pratar och saknar oss. Nu ska vi ge din pappa en sommar där han får träffa sina barn hur mycket han vill. Ja, exakt. Ja. Min plan nu är att vi hämtar bilen han ska i sommar. Och så hämtar vi upp honom på jobbet med den bilen. Utan att han vet att det är hans nya bil i sommar. Bara fucka med honom lite i huvudet. Det låter svinbra. Bra. Jag söker en Patrik. Är han precis på väg att gå hem? Håller vi på att missa honom? Ja. Tjena Patrik. Halloj! Hej! Vi undrar om vi skulle kunna låna dig en timme nu. Ja då. Är det okej om du kör? Ja då. Har du körkort? Ja, ja. Lite så här chockad med att ni dyker upp. Du har körkort, du tar bussen till jobbet, eller? Ja, nej men det blir lite billigare. Just det. Ja,
Vad gillar du annars att göra? Jag är ju väldigt sportintresserad. Det är mycket chattande i chattgruppen våran när det är hockey. Man är på olika orter och sånt där, men man har ändå det där gemensamt. Just, hur mycket hänger du med dina barn? Ja, nu är det ju svårt när de två sönerna inte bor i stan. Du hade velat träffa dem oftare? Ja, det vill man ju alltid. Så att... måste jag få ha sitt liv och sånt där. Så att, men... Du får hålla det ibland. Ja, ja, exakt. Ja. Bör du bli pirrig? Vad det är för skit jag kokat ihop, eller? Ja, men lite nyfiken här, man. Och nu närmar vi oss lite Patrik-överraskning. Ja, du är det också. Jag är lite nervös nu vad ni har hittat på. Ja. Vad ska vi in, eller vad är det som... Jag vet ju inte vad som är... Nej, det är svårt för dig att ta lid här, utan det är lite mitt ansvar faktiskt. Ja, jag överlåter det till dig. Jag föreslår nästan ögonbindel. Okej. Okay. Jag blir nervös när du skrattar där bredvid. Okej. Okay. Jag skulle vilja ge dig en liten gåva. Okej. Okay. Som bara ska vara din hela den här sommaren. Nämligen den här. Oj! Vad säger du om det? En liten gåva från mig och Volvo Underban. Ja, vad ska jag säga? Jag är mållös. Suveränt. Det är värt så otroligt mycket. Otroligt mycket. Tack så hemskt mycket. Tack. Och som en liten extra skjuts, ja, så ska du även få 5000 spänn i bränsle. Bara så att du kan åka... Tack så hemskt mycket, säger jag. Det är helt makalöst. Det här kommer jag att komma ihåg otroligt länge. Ja, du tänkte säga för resten av ditt liv, men du ångrade dig på vägen och det blev otroligt länge. Ja. Nu har du din nya bil. Jag vill ändå vara med när du är invigrad. Ja. Var ska vi åka? Vad kan vi hitta på? Fika. Fika? Nu börjar sommaren. Nu börjar sommaren! Sen åkte Patrik in i sommaren med sin nya bil som vi ordnat tillsammans med Volvo On Demand. Och över en bananbakelse kunde jag konstatera att mitt tuffa jobb som Sverige-turnerande överraskningsclown var över för den här gången. Glöm inte att prenumerera, så ses vi snart igen.